Om jag tittar på mig själv så envishet och uthållighet. Anders Friberg, professor i musikalisk kommunikation. Det är en ganska vid term som innebär att vi tittar på hur kommunikationen mellan musiker och lyssnare går till. Vi har lyckats behålla kontinuiteten över nu 30 års forskande faktiskt. Att inte ge upp, för det är väldigt mycket hårt arbete för att få bra resultat.